nu är jag tillbaka i huset som vi har hyrt. Och så kom han som äger huset och tydligen var det lite ont om vatten i poolen, så han började fylla på här. Och då började jag såklart fundera på hur långt det skulle ta att fylla en hel sån här pool. Ni ska få räkna lite på det här i filmkollen. Så gå in där så kommer det lite uppgifter. Här ska ni få en liten ledtråd faktiskt. Titta vad jag gör nu. Och där var en hink fylld.